The Nokia 7110 supports World Wide Web, mobile media mode, an open standard which connects to services and text information on the internet. Book tickets, check timetables, do your banking. Alla minns vi ju de här legendariska reklamsnuttarna. Nokia 3310, tegelstenen och Snake. Men sen försvann de bara. Nu tog en Nokia in på marknaden igen, mycket med företag i fokus. Så de kommer med smarta lösningar för att hantera företagets telefoner. De kommer med datakortet för den uppkopplade utrustningen. Och de har ett hållbart tänk på deras mobiltelefoner. I och med deras och våra versioner på Stjärna Fyrkant har vi blivit en utvald partner. Och vi går nu in i ett samarbete som vi är extremt laddade för. Det är klart du vill höra mer om Nokia. Så hör av dig till oss på Stjärna Fyrkant. Vi hörs och ses. Hej!